Hej på er och välkomna till en mukbang, en sushi mukbang. Jag har faktiskt stått och gjort egen sushi, det gör jag faktiskt rätt ofta. När man väl har fått liksom the hang of it så är det superenkelt att göra. Det tar lite tid men det är verkligen superenkelt att göra. Så att vi har avokado nigiris och vi har makis som är med lagad lax, med gurka, avokado och Philadelphia. Sen så har jag även ett glas med vitamin well. Ni har fått ställa frågor. Det kommer bli så mysigt. Så jag tycker att vi tar och sätter igång. Vi måste ju börja äta på en gång här innan vi svarar på någon fråga. De här pinnarna är lite svåra att äta med, för att det är en tyngd här, det är en sten. De är lite svåra att äta med, men det ska nog gå an. Är båda pojkarna inne eller? För nu har jag lämnat det öppet, för att Alfons var ute på balkongen. Mm. Det här blir bra. Gud vad gott. Okej, så första frågan är: hade du velat göra en till bok? I så fall, vad skulle den handla om? Jag fick faktiskt ett erbjudande för kanske ett år sedan eller mindre att göra en till bok. Men jag tackade faktiskt nej, för det var lite så här. Jag vet inte vad den ska handla om. Lite så. Faktiskt. Men jag vill gärna göra en till bok någon gång. Det hade varit väldigt kul. Gud. Nu ramlar den sönder här. Men det hade varit kul att göra typ en uppföljare. Vad hände sen typ? Men jag kände att det behöver gå lite mer år. Innan dess. För det har inte hänt så mycket. Jag är fortfarande liten. Jag är fortfarande ung. Men det här var väldigt kul. Någon gång, säkert. Någon gång. Vad är dina tankar om Hollywood-dramat? Alltså. Det är så galet alltihop. Verkligen. Men det är också det så här. Man blir inte förvånad längre. För att alltså. Man har väl ändå misstänkt liksom. Och förstått att så här. Att bli så stor och känd som många är. Många har nog gjort det på brutala sätt att komma upp i Hollywood och utsatt andra. Det är det liksom. Det finns folk som är supersnälla och genuina. Och det finns folk som inte är det. Så är det ju liksom i den här världen tyvärr. Och hela det här med P. Diddy. Alltså det var så brutalt och det ska bli otroligt intressant. Jag tänkte säga spännande. Men intressant att se hur the trial går. Det är så svårt, för man vill ju typ inte gotta sig i sånt här. För att det är så hemskt bara. Men typ den här tjejen som har kommit fram och berättat vad hon har blivit utsatt för när hon var minderårig i händerna på P. Diddy. Nej, man vill bara ha liksom justice for her och för alla offer under honom. Och det var ju väldigt intressant att se liksom vilka artister som inte var med på den listan. Exempelvis Taylor Swift. Och det säger mycket. Det är bra. Hur mår Meffe? Ni har sagt, det är kanske inte jättemånga som har koll på det. Jag pratar mycket om det på Snap. Jag har nämnt det i någon vlogg. På min häst Instagram. Gud, det är lite knepigt med fokuset idag. Det är något tokigt med min inställning, tror jag. Jag ber om ursäkt att jag kollar i viewfinder hela tiden, men jag kan inte fokusera. Men i alla fall, med Meffe. Han har ju blivit diagnostiserad med PPID. Och jag har misstänkt ett tag att han har det här. Men jag har typ velat ge det någon säsong typ för att se. För det, främst har jag märkt det på pälsen, eller av pälsen endast. Det finns många olika, vad säger man, symptom. Men det enda symptomen jag har sett på honom är pälsen. Att han inte har följt som han ska. För typ då, på våren ska de ju fälla sin vinterpäls. För att ha sommarpäls under sommaren. Men han har inte följt den som han ska. Och han har haft jättemycket päls på sommaren. Men jag har velat ge det någon säsong och se hur det verkar. Men det har liksom inte gett med sig. Så att jag gjorde ett blodprov för några veckor sedan. Och det är också det man vill helst göra, de här proven på hösten. Så att då började jag vänta in det. Och då gjorde vi det provet. Och det visade då positivt för PPID.
Vad är då PPID? Det är en hormonrubbning, basically, i kroppen. Och då är det bland annat då att de kan ha svårt med att fälla pälsen och det finns andra grejer som hänger ihop med det. Så att han har börjat på medicin nu. Och ska, han, det är också det. De ska gå på den här medicinen livet ut då. Och de ska ha den varje dag, liksom, så att det... Mm. Så att det blir mycket pengar, blir det. Första uttaget jag gjorde på medicin, det var 160 tabletter och det gick på 1,6. Det är saftigt. Men det är det man får räkna med när man ska få ett djur. Men det är väldigt roligt för att... alltså jag kommer typ äta med händerna. Det känns lite näst kanske. Jag är så dålig på att äta med pinnar. vad jag ska säga. Det är kul för att han har gått på... medicinen är snart typ 3 veckor och det börjar faktiskt märkas skillnad på honom. För också typ ett symptom är att de kan vara väldigt trötta. Vilket inte är konstigt då. Liksom ifall de har svårt att fälla pälsen, det tar mycket på kroppen och sådär. Han har börjat bli lite piggare och gladare. Och det är superkul. I hoppningen märker jag stor skillnad. För där har jag haft problem med att han har haft en räv bakom örat. Och jag typ har nu börjat förstå att det var nog inte bara en räv. Utan det var snarare att han var för trött. På grund av att han hade PPID då. Som inte blev behandlad. Och därför typ när han blev trött så skickade han mig. Basically. Efter hinder och sådär. Och nu har han inte gjort det. Och han har varit jätteduktig. Han har orkat mer. Han tyckte att det var mer roligt liksom. Och det gör hela hoppningen så mycket roligare liksom. Mm. Vad har du för intressen utöver YouTube och ridningen? Nu ska jag se. Jag ska bara kolla om båda innan. Nej, han sitter där ute. Hela Alfons. Då får det låta lite här, jag ber om ursäkt. Mitt jobb är ju min hobby. Och det har varit det i 10 år liksom. Så det är ju min främsta hobby. Och sen ridningen också, det tar väldigt mycket tid. Spenderas många timmar i stallet liksom. Men utöver det... Alltså det går ju våga, jag får ju mycket olika så här kreativa obsessions typ. Typ att jag sitter och ritar mycket och håller på att pyssla och sånt där tycker jag är väldigt kul. Men jag gör det väldigt mycket i omgångar och i perioder. Häromdagen satt jag och pysslade. Då gjorde jag den här. Kolla! Ser ni? För The Eras Tour. Så söt, så har den ett litet stöd så man kan också hänga upp den. Men jag ställt den här på... Vad heter det? Vad det nu är. Sidobordet. Så att sånt tycker jag är väldigt roligt. Och sen så det jag gör väldigt, väldigt mycket just nu det är att läsa. Jag hade en reading slump. Men nu är jag ur den. Och har verkligen börjat läsa hur mycket som helst igen. Jag har alltid älskat att läsa. Sen jag var liten. Det var ju min höjdpunkt typ att få åka till biblioteket. Och få låna massa böcker när jag var liten. Och i skolan, när jag var mobbad så läste jag jättemycket på rösterna. Och så fick jag även göra det på lektionerna när jag var klar. Så att läsning har alltid varit en stor del av mig. Så att det är väl just nu mitt främsta intresse. Utöver jobb och stallet. Vilken bok läser du just nu? Just nu så läser jag Powerful och Powerless. Tandem read på de två. Och so far I like it. Det är lite typ Hunger Games vibe och typ, jag tänkte säga typ Divergent. Lite den känslan. But I really like it so far. Jag har ju skaffat även en BookTok. Så dit, där får ni jättegärna följa mig. Jag lägger upp jättemycket där. Olika hauls och vad jag läser, reviews och sånt där. Jag heter Miss Bookie Bell. Jag känner lite roligt namn, alltså Miss Bookie Bell. Jag tyckte det var fint. Det var någon som skrev också, efter jag redan gjort kontot. Det var någon som skrev att du skulle heta Miss Lassie Bell. Och det var också väldigt, väldigt bra. Väldigt bra namn, Miss Lassie Bell. Miss Lissie Bell, Miss Lassie Bell. Ja, det skulle man ha tagit. Mm. Vad är ditt bästa minne hittills av 2024? Låt mig fundera. Alltså jag har gjort väldigt mycket roliga grejer. Jag måste nästan gå in på min sån här 2024 händelse på Instagram.
Alltså, det första som kommer i min tanke, det är ju 100% Taylor Swift, konserten. Alltså, det var helt galet. Sen har jag också varit i Köpenhamn med Karls familj. Du gick ju på, alltså jag vet inte vad det var. En typ, en show, jag kommer inte ihåg vad det heter. Det var väldigt roligt. Jo, Wallmans dinner show var vi på. Det var jättekul. Göteborg Horse Show. Jag har varit på 1975 med mina kompisar. Det var också superkul. Jag har varit i Göteborg på Liseberg med mina syskon. Sen har vi varit utomlands två gånger. Jag bara bläddrar här nu. Alltså, är det fokus? Jag får panik. Ja, sen har jag ju varit utomlands två gånger. Det har också varit jätteroligt. Åkt på så här utflykter med mina kompisar. Och så här, nej, alltså jag har gjort jättemycket roliga grejer, verkligen. Nu typ känner jag ju att, alltså, jag vill bara sitta inne i höst. Alltså, jag vill läsa mina böcker. Det är verkligen det. Alltså, jag är verkligen inne i en sån period där jag bara vill stanna hemma och läsa mina böcker. Jag följde med Carl på hockey häromdagen. Och då hade jag liksom inte varit ute bland folk på skit länge. Och jag bara såhär, åh, det är så mycket folk här. Men jag bara sitter hemma och läst hela sommaren typ. Nej, jag hittar på saker också i sommar. Men ni fattar vad jag menar. Nu ramlar jag någon kul här. Vad är det bästa med Meffe, och skulle du vilja jobba med hästar i framtiden? Alltså, det bästa med Meffe, det är ju liksom att han kom ju verkligen bara in i mitt liv av en slump. För att när jag flyttade upp hit så... jag lämnade ju Boppan i Göteborg. Min syster har fortfarande henne, så ni vet. Många frågar. Hon... She's doing well. Och då fick jag ju väldigt abstinens där efter jag typ bott här i ett år utan att ha haft någonting med hästar att göra. Började jag leta medryttare häst då. Så först blev jag medryttare på Meffe. Jag hade ingen plan om att jag skulle köpa en häst. Men jag blev bara störtkär i honom. Jag bara älskade hans personlighet. Han var så charmig och rolig att rida. Jag var ju liksom medryttare 2 år. 1,5 år. 1,5 år var jag medryttare, och sen köpte jag honom. Och det jag älskar, bara att han kom in i mitt liv så här, av en slump, och att jag bara föll pladask för honom. Och jag hade liksom ingen tanke att jag skulle ha häst igen, utan jag ville bara rida liksom. Men när det liksom kommer det där djuret som bara man passar så bra med, då var det så självklart. Och sen nu i november har jag väl ägt honom i 3 år. Det är sjukt. Men alltså, det bästa med honom, det är hans personlighet. Jag tycker att han är så rolig. Alltså, han är ju 18 nu. Och han har verkligen så här en så rolig personlighet. För han är lite gubbig av sig. Alltså, för om man räknar typ hans ålder i människor, så är han typ 70 bast. Och alltså, han är en sån riktig 70-årig gubbe. Och är så här, åh ja. Nej, men alltså, på min tid så gjorde vi så här och så här, vet ni. Alltså, lite den. Men sen så han har också en liten busig sida, och är lite så ung och bara så här, jag är fortfarande ung i hjärnan, vet ni. Alltså typ den, det är så jag ser honom. Men den andra frågan då, om jag vill jobba med hästar. Nej, det har aldrig varit något jag har varit liksom dragen till. Aldrig haft någon dröm om att, alltså, jobba med hästar. Utan det har alltid varit hobbyn som jag älskat. Jag menar, jag tävlar ju inte på Meffe. Utan vi rider för att det är kul. Vi går på träningar och hoppträningar och sådana där saker. Men jag tävlar ju inte. Alltså, jag är ingen tävlingsmänniska överhuvudtaget. Jag har aldrig varit det. I någonting. Alltså, för 17 typ... lekar man kör på midsommar, alltså jag bryr mig inte om, alltså, om jag vinner eller om jag förlorar. Jag har liksom ingen tävlingsinstinkt i mig, och jag dras inte att tävla vare sig någonting liksom. Så jag rider ju bara för att jag tycker det är kul. Och ridningen är ju, alltså, stallet, det är stället jag kommer till och kan koppla bort typ allting som är här hemma med jobb och med saker som händer i vardagen. När jag kommer till stallet, då är det bara jag och mitt djur. Och jag kopplar bort allt annat. Och det är den bästa känslan. Och särskilt då det här året när jag har haft det väldigt tufft. Jag gick ut med att jag gjorde en relapse i min ätstörning. Alla påhopp och sånt jag fick är, och, alltså,
att folk pressade mig så mycket till att gå ut med det och allt det här. Och så här, det har varit väldigt jobbigt år. Stallet har ju verkligen varit min plats, min räddning. Sen i vissa stunder har jag även stallet känns väldigt tufft. När man har varit väldigt utmattad och så här, för det är varje dag liksom, så är det. Men så att det både varit tuffa stunder i år med stallet, men främst så har det varit jättebra. Att den här att man bara kan komma iväg och tänka på något annat. Det är helt underbart. Jag älskar folket i stallet jag står på också. Jag har ett så bra samarbete, alltså hagsamarbete. Nu pratar jag så mycket häst här, förlåt. Men alltså jag försöker, jag fattar att folk kanske inte är hästintresserade. Men om någon annan går på en sport och ni känner liksom, det är där jag kommer och kan slappna av. Det är så jag har det med stallet liksom. Och jag har så mycket härliga människor runt mig, verkligen. Och man blir väldigt nära med folk där. En i stallet, hon är som min morsa. En annan i stallet är som en storasyrra till mig. Och jag, nu börjar närma sig inställning då, att de sover inne. Och så jag ser så mycket fram emot det, för det ska bli så mysigt. För då är det så mycket folk i stallet, för typ på sommaren så hästarna sover ju ute, folk är där på olika tider och så. Så man stöter inte på folk lika mycket som man gör när alla är inställade. Och det är så mysigt. Åh, älskar stallet. Nu är jag mätt. Jag ska hämta min snusdosa. Gud, jag tyckte det var jättemysigt att sitta och prata med er så här. Det var ett litet tag sedan. Kom lite närmare här. Come closer. Jag har faktiskt provat en ny. Nu ska man ju inte rekommendera nikotin här. Men det var också en fråga jag fick så här. Hur länge har du snusat? Vill du sluta? Alltså folk fick en sån chock när de typ märkte att jag snusade. Alltså jag har ju hållit på med vape och sånt innan. Alltså jag var riktig vape-torsk. Nej, alltså jag höll på och vipa jättemycket ett tag. Det var när jag var deprimerad och gick på antideppen. Då, alltså jag vipade som bara den. Men det gör ju inte jag längre. Det var väl typ något år där kanske, eller någonting, som jag vipade mycket. Sen gick det över till snus då. Det blev lite dumt, för att det var, alltså så jag ens började, det var att jag var ju deprimerad och gick ju på antidepp och sådär. Och hade det väldigt tufft. Och då var det en tidigare kompis som snusade. Och hon tipsade mig om snus då liksom. Ja, men du borde prova, det kommer hjälpa dig. Och jag bara såhär, ja, jag provar vad som helst. Det som får mig att må bättre, absolut så. Så då började jag också. Sen, alltså jag skiljer inte på henne, det hade kunnat vara vad som helst. Det var så jag började i alla fall. Jag tog av en kompis helt enkelt. Och sen dess har jag snusat liksom. I typ 2 år kanske. Det har varit väldigt populärt nu på TikTok att folk slutar snusa. Och de tycker jag är jätteroligt att kolla på. Jag undrar så här, hur har det gått för mig att sluta snusa? Om jag slutar snusa så kommer jag 100% göra en serie på det. Alltså det ska ni få följa med på i så fall. Men jag har ingen så här plan på att sluta nu. Också att prata om sånt här, jag rekommenderar ju ingen att göra det. Så är det ju. Men samtidigt, jag är ju 23 år och jag gör mina egna val och beslut liksom. Så är det ju. Exempelvis, jag dricker sällan alkohol. Alltså, så sällan. Alltså, alkohol är ju jättedåligt det med för kroppen. Alltså, det finns så mycket grejer som är dåligt för kroppen. Så är det liksom. Jag var ju också en sån himla energidryckstorsk. Alltså, från att jag var typ 15 till nu innan sommaren. Alltså, det är så många år. Från att jag var 15... 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, alltså 8 år varje dag energidryck på ett sånt sätt liksom. Ett tag så drack jag en halv liter PK så fort jag gick upp från sängen. Det var också sen när jag var djupt deprimerad och gick på antideppen. Då var det prime time med alltså en halv liter energidryck på morgonen för att ens vilja gå upp i sängen. Och snus på det. Och det var ju riktigt dåligt för kroppen liksom. Men jag har ju helt slutat med energidryck. Jag dricker inte det överhuvudtaget längre. Jag har inte druckit en energidryck sen innan sommaren. Faktiskt, jag blev bara så här, nej men jag orkar inte mer. Det var främst det här att det blev väldigt bökigt att hela tiden gå och köpa energidryck. Jag känner väl inte det med snuset. För att jag beställer hem. Det blir ingenting att konka på samma sätt. Ja, nej, sånt här ska vi kanske inte sitta och prata om. Tusen tack för att ni kollade. Glöm inte att gilla, prenumerera, kommentera. Så får ni ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!